Du lever i din egna värld, svävar där bland moln och gömmer dina sår för mig nu. Men ge mig allt det som du bär, sluta göra det svårt, bara låt det gå. För jag är här, så nära dig nu, låt min själ få bära dig nu, säg som det är. Om du ska lämna mig nu, det är något som vi tappat, något jag inte förstår nu. Säger först att du skrattar, men den sekunden så går du. Sa det skulle bli bättre, kan ändå inte nå dig. Ligger du aldrig sett mig, så varför skriker på mig nu? Med tappat. Kirsti, varsågod. Ja, du hade verkligen bra känsla idag. Men det du behöver öva på, det är vissa vokaler. Till exempel när du säger när och här. Och du har en tendens att halka av banan och bli lite sur. Så du får ta hjälp av coachen på den grejen. Men Kirsti, visst kan vi vara överens om att han har förbättrat sig från förra veckan. Och ja, tagit tillvara på möjligheten till att han har gav honom. Det kan inte bli mycket värre än förra veckan, så det är inte så stort. Och dessutom, Hampus, du gör det inte lätt för dig. Det här blir väldigt naket och då kan man ju verkligen också se svagheterna i sången. Men som sagt, bra återhämtat. Mm. Jag måste säga så här, Hampus, att det här är en tekniskt väldigt svår låt. För den har väldigt stora hopp att man går ifrån vanlig rösta upp till nästan hög falsett. Och här räddas ju lite liksom demal eller skivan som är ute med liksom autotune på det sättet. Du står som sagt väldigt naken och det blir 50% ibland riktigt, riktigt bra. Men 50% så är du lite ute och seglar med pitchen, precis som Kirsti sa. Jag tycker det är precis det här vad du behövde göra helt enkelt. Och det var avskalat, det var vackert tycker jag. Och du har chippat efter luft hela tiden, men nu tycker jag att du är så. Välkommen! Välkommen!